Malte Strömballa inlett säsongen lysande för AIK. Med 11 mål på 7 matcher leder han skytteligan överlägset. Men stjärnan själv, han är blygsam om framgången. Det är väl att jag har tagit mycket avslut och puckarna har gått in och studsat rätt och haft ett bra stäm i målskyttet och sådär. Och det är kul när det blir så. Jag ska försöka hålla i det. Känner du, är det något annorlunda mot tidigare säsonger? Varför kommer det här just nu? Nej, men det är, jag har fått ett enormt förtroende i både powerplay och 5-5 av Roger. Och jag försöker göra det så bra som möjligt och ha kul där ute på isen och skapa lägen och ta mycket avslut. Får du mer tid på det, känner du, hockeyallsvenskan på plan? Kan det vara en anledning? Ja, det är klart. Det är en nivå under och spelarna kanske inte är lika starka som de är i SHL, framförallt backarna. Och man får någon extra hundradel på sig och göra något med pucken och försöka göra det. Känner du också att du har förtroende på dig? Du får en central roll i laget. Liksom. Är det du som ska göra det för AIK? Ja, men det blir ju så om jag tilldelas den här rollen. Att då, jag har själv tagit den rollen lite också. Att vara den som gör lite mål och bidrar offensivt. Så vi kommer inte se dig någon annanstans då under den här säsongen? Nej, jag har tankarna inställda på AIK. Det är den jag tänker på. Oavsett vilket du som kommer? Ja. Senaste matchen här så var det ju ett av dina skott som gick igenom nätet. Kan du berätta lite om det? Ja, det var lite märkligt. Nej, men fick på en bra träff där och näten är väldigt spännande nu för tiden. Och ja, den letar väl sig igenom där i en nätmaska. Ditt skott är väl det som har blivit väldigt välkänt nu, antar jag, bland alla målvakter i hockeyallsvenskan. Vad är hemligheten bakom det här skottet? Nej, men det är väl många timmars hård träning med mitt skott. Jag brukar skjuta mycket på somrarna och stå kvar efter våra isträningar och nöta skott och ja, försöka få det att bli bättre. Ni i AIK, ni toppar hockeyallsvenskan nu. Kommer det hålla i sig hela säsongen, tror du? Ja, vi har goda chanser till att göra en väldigt bra säsong. Vi har ett härligt lag och många som vill framåt och många som är väldigt duktiga i vårt lag och jag tror vi kan hålla där. Så om det blir SHL då nästa säsong, om vi pratar om det redan nu, får vi se det i AIK då också eller? Det vet man aldrig, men chansen finns ju. Men jösses, vilken bössa, Malte Strömvall. 9-39, 1-0 AIK.